Ja, först och främst så binder vi oss i en brytningstid och Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina har ju understrykit detta. Och därför så lägger nu den här regeringen om kursen i utrikes- och säkerhetspolitiken. Vi kommer i första hand att föra en svensk och europeisk politik på det här området med en tyngdpunkt på svenska intressen och på demokratiska värderingar. Jag vill först och främst börja med Ukraina, givet Rysslands fullskaliga invasion i det här landet. Och där är det uppenbart att det svenska stödet, det militära, det politiska, det finansiella och humanitära stödet kommer att behöva bestå över tid. Och vi kommer att stå vid Ukrainas sida så länge som det behövs. Vårt NATO-medlemskap därnäst naturligtvis, och där kommer vårt medlemskap att bidra till en ökad säkerhet i hela det euroatlantiska området. Sen vill jag också understryka att vi från svensk sida naturligtvis kommer att föra en politik, det är ju ingen hemlighet, där vi kommer att lägga tyngdpunkten på vårt närområde, på samarbetet med Finland och på att stärka arbetet i Norden med säkerhet och utrikespolitik.